Jag vågar säga att det är hopplöst att försöka beräkna hur mycket ved som kommer att gå åt. Det enda hyfsat säkra sättet att få reda på hur mycket ved du behöver, det är att titta på den historiska vedförbrukningen. Och det är ju lämpligt att göra det innan man ger sig ut i skogen och börjar fälla träd. Vad håller han på med? Varför lämnar han halvmeter höga stubbar? Jag har en plan. Tajmad och klar in i minsta detalj. Mitt vedskjul här var i stort sett fullt i höstas, vilket gör att jag kan ganska exakt beräkna hur mycket ved som har gått åt. Sen får man ju ta hänsyn till att det har varit en ganska mild vinter, eller normalvinter åtminstone. Inga extremt långa köldperioder, vilket gör att det har väl antagligen hållit nere vedförbrukningen. Mitt hus, byggt 1850, är på ungefär 90 kvadratmeter. Det är tilläggsisolerat och väldigt lågt i tak, bara 2 meter på många ställen. Vilket gör att jag har kunnat hålla nere bränsleförbrukningen. I grunden har jag direktverkande el, men de radiatorerna har jag haft avstängda i vinter och istället använt luftvärmepumpen med stöd av vedeldning. Jag har alltså 3 eldstäder, Larslund 1, Larslund 2 och Larslund 3. Och det är bara Larslund 1 som jag utnyttjat till någon större utsträckning. Jag räknar med att den har gått på ungefär 80% effekt under vintern. När temperaturen legat runt nollan. När det blivit kallare, minus 10 och mer, så har jag kört igång även Larslund 2 och Larslund 3. Och de kanske har gått på 10-20% effekt om man räknar på hur mycket man har eldat. Några uppehåll i eldningen har egentligen bara varit en dag när sotaren varit här. Annars är det luftvärmepumpen som har fått jobba i grunden med stöd av vedeldningen. Så här i april så är det ganska utplockat ur vedförrådet. Men jag eldar fortfarande eftersom ni ser här omkring vintern har inte släppt greppet än. Under vintern så har jag förbrukat ganska precis 5 kubikmeter ved. Och jag har lika mycket kvar, 5 kubikmeter.
Så det är alltså 5 kubikmeter jag behöver fylla på när jag ger mig ut i skogen för att fälla träd. Det blir inte så många träd ändå, för jag har ju, ni som följer kanalen vet att vad som är på gång. Den här stora granen ska fällas. Den här granen kommer alltså fällas om några veckor enligt planerna. Det är ett ganska rejält träd. 32 meter hög och ganska rejäla dimensioner om man säger så. Du undrar kanske varför, och det beror på att den är svampangripen och jag vill inte att den ramlar ner i dammen. Om mina beräkningar är riktiga så kommer den att ge ungefär 8 kubikmeter ved staplat i vedboden. Men allt kommer inte att gå till ved. Riktigt övergrova träd som den här funkar ju inte riktigt att skicka till sågverken. Men jag har tänkt att jag ska fixa lite egna grejer med den. Du kanske också har idéer på vad man kan hitta på med en sån här. Och det är ju ett rejält träd som sagt. Det betyder att jag behöver alltså inte fälla så mycket träd för att fylla vedboden igen inför nästa vinter. Men vad är det för listig plan jag håller på med där borta? Varför håller jag på och lämnar så höga stubbar? Det ska du få veta nu. Den här sträckan som i stort sett går mellan min åkermark och min skog röjde jag till en del när jag stängslade. Ni ser stängslet som går här. Nu är planen att jag ska bygga en traktorväg in här för att lätt kunna komma åt de träd jag tar ut ur skogen. Och det är därför jag lämnar höga stubbar. Ett av sommarens projekt är alltså att bygga en väg in här längs med staketet. Så att jag kan plocka ut ved och ha andra transporter på den här vägen. Ingen väg för bilar men väl för traktor. Och det tycker jag ska bli ett roligt projekt under sommaren. Här kommer alltså bli en väg i sommar om allting går som det är tänkt. Så jag lättare kan köra in och ut med veden bland annat. Vill du se fler filmer om ved, till exempel hur mycket ved som går åt för att ersätta 1 kilowattimme el, så kan du se det här. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.